Fan vad... Förstör här. Ingen som har neggar väl? Nej. Klart, det är rakt i klart spelet. Fan vad tråkigt. Ja, ska vi köra den här spräten som håller funktionen nu? Kan du ge dig fan på? Alltså, vi klart procenten som den har lyckats med. Men den som, någon som går slope borde typ smoka korta. Jag har ingen smoke. Nej, men kör. Nej, vet det är ingen P250 men ingen ska ha den. Andri, då vet de att någon är en slope. Ja. Det är ingen P250. Nej, men jag tog det. Jag tog. Så det är en tvåmanskursen. Nej, inte banan. Kom upp, ja. Kort, backar. Vad i helvete? Jag springer ner med och hjälper dig alltså. Han är pisslåg på någon. Åh du, hörru du rö. Hörru, och det där hade blivit HM så. Sätt till vänster. Banan. Bil också, sajta, bil. Sajta, sajta. Sajta bil. Hej grabbar. Jag ska köpa AVP. Han kommer någon, jag laddar dem, hjälp mig! 97-6 fick jag bara. Nice. Ändå 79-1 med kniv. 76 igen. Ja, du gör ju bara damage som är kvar. Pushar de banan så är den där att 100%. Nej, inte 190 kanske. Ja, han måste ju blivit team damaged. Jag damagead. Vad var det det? Jag fick 24 en på honom. Oh, alltså du, hade du träffat huvudet där? Jag tänkte att det var min kill. Det börjar bra med en AFK i ett lag. De kommer tilta. Med. Åh, korta. Nice. Död. Nice. Robin, kör mid. Jag vet inte, så one tappar först då. Yes, löp Robin. Jag flashar åt dig. Jag springer och hämtar bomben. 1, 2, 3. Bam! Jävla snäck på den. Åh, asså. Vilken jävla teamplay vi har. Ja, men han kan ju vara AFK igen. Det är föredömligt. Ja, de håller i sin AFK. Nu har de min AK. I... där till ditt vänster bak. Klippan. Död. Han blev typ one-shotten. Du måste sätta honom. Nej. Det gick BM 18 på dem. Bivan, nyss. Oj, han kommer ha en... Han kommer ha en bygga CT, tror jag. Nej, jag är CT. Banan, jättelåg. Minus 70 kanske på din mid. Lätte, sån. Vart är den andra då? Det är två kvar. Oj, ni får söka snabbare nu alltså. Ja, jävla bot. Jag är så jävla död. Spån eller någonting. Men riktigt. Jag till det. Bra. Ta kon. Han har kon. Här, det är ju bra. Se mig där. Kasta hit dem. Fy. Madeco. Ja. Åh, fallskärven hade han i mid i alla fall. Är det Madicken som har tagit avkåren? Madicken. Jag vet inte. Madicken? Jaha. Borde inte vara någon annan som alla andra har gjort damage. Smoka kort Alex om du vill. De smakar konstigt i mitt. Lång. Alltså kan jag fan få sätta den där sprayen. Den är lång. Han är helt sämst den. Två lång, två topp mid. En balkan. Hoppade ni pit. Ah, schysst. Mid. Hur one-shotade han därifrån? Legend, det var en till nära mid. Okej. Okay. Jag vägrar tro att Maggan one-shotade därifrån, det är för långt. Shotguns är efterblivna i det här spelet. Vill ni köra säkert? Det känns som att ibland skjuter man shotgun och de har choke och ibland skjuter man och de bara sprids och träffar ingenting. Ja. Ja visst, jag kan köra säkert. Kör säkert.
trappor, du får inne och skruva på shotgun sen också. Ja. Second mid till mid, Robin. Ja. Lägg på lite, lägg på lite muscle break, blå laser. Då smokade mid. Pirana buller. Nej där. Flashar en där. Kommer den till, titta vänster hela tiden. Noob hörn också. Bra flashes! Vad fan för sig? Wow! Mumma dicken! Sompel! Sompel! Jag ska bara nicka sompel! Kunde ju dödat han långt i för sig. Get wrong. Köpte vi? Jävlar. Jag tror Echo. Ja, jag tror också Echo. Va? Är vi tvärköp nu? Ja, det är fan inga stålen. Vi hade typ en AK. Hey, CP White. Mår riktigt dåligt här. Molla, yes. Nice. En till, close. Close, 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 shotgun. Oh. Akta, han får klaus. Jag tror att. Han är inte hacks där, va? Ja, eller vad kan man också? Jag widear nu. Gör det. Bra trade. Nice. Flasha CT. Du har smoke. Året. Ingen smoke, CT. CT, CT, CT. En till. En CPL. Sista CPL. CT. Sista CPL. CPL. Kan vara hus, vart fan som helst. Det lät verkligen som du sa CT. Ja, det gjorde jag inte. Nice. Alltså jag stod mellan deras molotovs. Kunde ju inte brytt mig längre. Längre? Längre va? Brytt mig längre. Köpte dem? Ja. Ja, de hade körriggar M4. Ja, just det. Området är säkert. Ska jag flasha åt dig, Alex? Nej, jag chillar bara. En lång. Oj, studsen där CP. Målar högt upp på någon. Fan vad han är död. Bra. En är på B. De har bomb MB. Dansa på mig, dansa på mig. Yeah. Har de bomb? Ja. Jag kan spränga mollon. Eller spränga smoken. Spränga mollon. Akta dig bara. Va? Han ska ju nöjda på sig. Han ska ju Cockhead. Va? Tyst dig på banan. Han gick in på min profil och såg att jag blev rapporterad. Och din? Ja. 18. Ändå 2018. Det är en kvar. Ja, jag vet när han har bomben. Och det ligger smokes. Har den. Ta den och spring, ta den och spring. Han är på 100% av. Jaha. Vi går med. Nej men nu. Med. Vi går med. Vapen upp alltså. Han la någonting på AB. Nej, det var jag, det var jag, det var jag. Planta, planta för fan. Planta sig för bakom oss. Åh, chilla. Nu blir han arg. Jag ska one tap honom och sätta. Mm, same. Det är fan orgar, orglar och grejer som spelar in. Orglar! Orglar! Har du varit på spriten igen? Det är orglar! Orglar! Snövknipen är också igång.
Nej, men det där såg fan fuskigt ut. Jag bara ställde mig och sköt i pikvinkeln i säcken när smaken och träffade honom. Han kanske stod och höll boiler. Nej, det vet inte fan vad han gjorde. Han stod precis som om man skulle pika ner säcken från... Om man gör det typ när man håller boiler där. Jag kommer boila mitt. Gör så, mannen. Man har ett vapen. Jag mollar B. Akta B, push. Nej. En dålig smak med. Flasha djupt dem in. Jesus fucking karost alltså. Ja, samma här. Nej, du bara snikar. Vill du ha flash med Arvid? Ja. Lång kort. Smoker CT åt dig. Korta död. Nice. Jag är krit. Den bakom mig. Bra. Han dog. Korta. Flasha korta. Jaha. Fyra mot två. Ja. Alb. Jag vet inte, jag ska rensa lite. Han är på B. Gå Aro, gå Aro. Maxen på. Jag är rätt uppe långa. Tror han kan ha pushat ner på någon. Sight är clear. Eller sight är inte clear. Jag har inte gått sight. Jävla skit. Akta hus. Håll hus, håll hus, håll hus. Jag eldar hus. Sight är clear. Jag tar in i sight. Är det korta tror jag? Lät som det. Asså. Akta lång. Akta libba. Oj, lag. Olib. Usch! Hus. Han är inte. Just det, bra. Vad ser jag? Sorry Alex. Korta. Nice. Nåt jag får frågetecken. Det här, kasta tillbaka, jag kastar inte Robin. Jag wide mid igen på nade. Jag lägger en chanflurk eller? Nej, låt dem gå ut alltså. Jag håller honom hoppar över. Nade banan. Lägger en djup flash, sheriffen. Lägger CT. Träck man på. Död, nice. Där, på alltså hörnet på huset. Okej. Okay. I kanten. Nice. Lång digel legend. Boost. Borde samlas mot B. Och jag är där. Ja. Han är låg. Bra. Båda CT. Två CT. Oj, vad fick den. Alltså när replay kom så ut som att jag fuskar så mycket. Jag stod och haxade massa i hus. Och sen bara hoppade jag ner second. Och bara håller T-push. Alltså T-boiler push av någon anledning. Och så bara smörjade ut precis. Hej. Det är fan nice. Då ska vi köra den. Base high la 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 la. Push mid. Nice. Eller de tänkte, det var två, de dog. Jag fick fucking... Flasha djup CT på honom, fortsätt. Flasha djup nu. Bra. Hejdå. Mid, okej, okay. M4, sista M4 mid, korta. Ligger av kolongt ner i mid. Det är så jävla nice att träffa folk som springer med naden så blir de lite stunnade och bara...
Och typ tappar ner den för att man... Ja. På de andra. Sjukt, och så sprang de på raken också. Om man sköt på liksom på nejden precis när man kastade så att den bara dör i luften. Åker raken. Det vore fan sjukt. Jävlar vad tiltad det vart. Ja. Om att du kunde skjuta folks jävla utility alltså. Skjuter någons moll i sig i bältet så det börjar brinna. Han var... Nej men alltså, du kan inte spraya det fuckerspelet. Lång, ett HP. Jag orkar inte hur fucking 50-50 det är om en spray dinkad, funkar eller inte. Är den dinkad? Det är ingen tak. Ah! Upp kort! En är bil. Ja, han... Fuck. Kom nu. Så jag avgör. Borde vara en till lång som är skadad. Bra. Det var han. Det var Pitt. Den där råttpälle. The moves! Oh! Tre buller! Du fick! Aj fan alltså! Fan, jag hoppas att jag gissar alltså. Oh. Jag satt och hoppades, jag satt och hade klippet redan alltså. Och så var smoken åt helvete. Och så mollo på dig själv. Det blir en annan typ av klipp. Det gick från liksom alltså riktigt bra Robin-klipp liksom till Elite Robin. Ja, det bytte spellista jävligt snabbt där alltså. Han bytte lag. Ja, yeah, nice, I'll try alltså. Alltså det där jävla klippet på när du har 10 damage för 4 kills. Alltså det är så jävla roligt. Åh, oh, shit. Akta push mid. Död, långa. Devs flash, var det någon som flashade mitt där? Nej. Då var det de som flashade fram. Om det inte var bojan, en till i mid. Lägg en boost. De som åkade. En close. Två ute. Bra. En till då. Close smoken kanske. Han är i smoken, ni ser han. Bra. De kan bara komma CT. Jag har hållit. Oh, CT. Jag har hållit mid. Kan vi vända? Nej. Ja, jo. Robin kan ta bomb. Och vända. Ja, vänder. Jag smyger upp hus nu. Kan pusharna mid? Ni... Båda kanske där alltså. Inte omöjligt. Jag tror fan båda har det alltså. Jävlar, jag har inga skott kvar alltså. Oj, dålig smoke långa. Planta för kort. Nej men han står i smoken. Gå in i smoken! Madicken. Han är scoutad. Och den andra hade AB. Där var han. Sen. Okej, står det och kommer. Shit, var det ändå? Ska han köra fucking scavrunda och gå och loota eller vad gör han? Kan han fucking defa eller? Gör han med den där AWP'n på B eller? Nej, okay. Han A-spelar tror jag. Okej. Från början. Jag pikar mid. Jag tror han kommer pika mid alltså med den där AWP'n. Nu ska vi döda han. Nej. Han är på long and close. Mollar bil.
En till korta. Du solo. Målar Klaus. Där ser jag upp den. Kan du kolla sandbags? Ska jag smoka koffins eller? Kan du kolla sandbags? Vad är musiken? Den är i pool. Sandclair. Smoka CT. Jag håller CT en stund. Eller smoka CT du Raz, så smokar jag koffins. Flashbang out. Uppe. En Klaus. CT site och av. Han är CT. Nej då. Det är en till på site. Du driver. Ja, slå spelet i bara wide. Vänt. Nej, det där är fan inte synd alltså. Jag ska ha den. Men nej, det gör jag alltså, jag vet inte. Det var ju bra, det hade slut bättre kanske, det hade varit att vaja tillbaka. Alltså, att du smyger ut höger samtidigt som man kan snaden så att du har lite bättre vinkel liksom. Sidleds är ju riktigt svårt bra att spela, alltså rent sidleds. Mm. Någon har picka eller något? Jag pickar med. Vad vill du med? Pickar bö. Jag köper kit och smörgen. Får jag måla ner mid och picka säkert? Det var det jag tänkte. Pikar du eller? Ja, jag håller din. Jag kliver då. Man får in i välden liksom. Kolla klockgursen åker på nu. Kommer du one-shotade och tilta sönder? Ja. Yes. En död banan. Ingen second. En bro. Jävla somaliehora. En I botten banan. Bro mot T-hus. Och där ser jag. En till T-hus. Han är vänster Alex. Han är bakom dig. Ja. En mid, steppa. Kan vara på lång. Jag sitter arch nu. Kan vara förbi redan och död. Nice. Bomben långa i arch. Jag kommer till dig. Nice, snyggt. Hände en OK-strat, lägga mollon ner där. Ja. Jo. Det heter neg. Alltså, negativ. Jag får få negativ hur många rad som helst. Nej, fan har det? Ja, men grabbar, jag solar. Det är lugnt, jag har sprut 9. Hopp 9. Fan! Second. De vill hoppa igenom här. Eller så vill de inte det. En boiler. En boiler. Kan han gå ut kort? Han såg. Nej, han kan inte vara kort. Jag håller på mid nu va? En är på banan. Bra grabbar. Det var en hus också, kan det ha varit han boiler dock. I am low. Den är mid. En mid. På bomb. Vem är mid? Du är helt ensam mid, ass. Nice. Sista hus. Nice. Nej, vad fan tog du? Jag måste se om jag köpt det eller? Ja, det täckte ni i alla fall. Jag är på någon rush nu då. Lägg mål.
Flash a second. Oh! Flash a mid. Ja. Flash a mid. Nej, helvete. Oh, jag dinkade. Hej då. Nice. They ain't got nothing on us. Nu köper de. Eldar du början så nejda. De gillar ju alltid något som brukar gilla. Vi borde molla båda två. För de hoppar ju ner bajsränna. Ja men nejda och bajsränna så nejda. Eller eldar bajsränna så eldar bajs. Eller? Ja. Så nejda eldar bajsränna så nejda jag ner. Nice sysselsättning. Gå ut och neda lite bajs. Ja men alltså. Bra då. Slope. Jag lämnar en smoke där. Ligger på fattet. Kommer ju vara där och döda mig då va? Varför vi stoppar oss? Jag är tåpe. Ser mitt från Cepellas. Smoke. Men innebär... Bada. Vart är ett vapen? Den ligger på korta. Död second. Bomben, ja bomben. Bomb. Ja bomben, jo. Nice. Spring och hjälp, håll bomben så håller jag sete. Mid. Den ska vara. Typ skitränna. Har du flashen något mid? Nice, oh, snyggt. Bro. Yeah. Breja. Stockar och fri. Teus. Han är lord som en motherfucker. Teus jättelåg. Springer mid. Nej, spring tillbaks. Uge. Springer Uge. Jag hoppas bara på att de inte har smoke och vandrar in. Bomben ligger som andra är banan typ. Eller B-site eller någonting. Banan. Close. Mamma. Spring mot Daniel. Springa. Han borde vara taggad alltså. Ja, det är typ två pistolskott. Jag står kvar eller? Visst plantar han där? Ja. Han kan ju inte ha hunnit bort eller? Jo, medan du sköt nu. What? Det är helt över. Va? Jag fattar inte varför inte bara alla satt i bomben. Nej, jag fattar inte heller. I don't know either. Jag höll backstab på B. Eller folk får halvvägligt, men alltså det är vi, ja. Vi skulle haft runda Robin Choker bara lite. Ja, min runda. Okay. Ska vi köpa LRS eller vapenet? Ja, köp. Fan, flera tusen. Pikar du eller? Bara vinkel. Ska vi boosta smoken eller? Ja, kör. Ja, vi börjar. Upp då! Nice. Det händer grejer här alltså. Akta hus. Flasha mid. Jag har ropat den. Boiler. Död boiler. Choka. Ja. Skriv det. Skriv chatten. Skriv choke. Smoka för mig. En bil. B. De är mitten till B tror jag. Kuken. Ja, men... Bra. Är det T-slopp? Sista T-slopp som... Banan tror jag. Måla. Ja, han bytte någonting på banan. Framme målen, framför Weather. Han är dinkad. Va? Han brann ju och... Okej, han har ett hopp.
Kör du snabbt eller? Han mollade mig. Jag försöker bara göra ljud. Jag chillar bara lite. Ingen pool. Jag väntar på det. Sida eller sätt. Sida. Bra. Bravo missimo. Ja, det var vad Vad gjorde du på honom, Robin? Noll mål. Nummer två. Behöver dropp. Alltså orange. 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 Jag gjorde... 4-1. Jaha. Dropp. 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 Ja, jag kan lägga. Du. Robin, du köper själv, eller? Ja. Jag tänkte att du skulle boosta över, Alex. Men... Ja, men jag tänkte att det var två typ så att du kunde få två istället för... Jätt, ensam. Död mitt, eller hur ska det? Varför så mitt? Vad är det? Du är mycket här. Ja. Han är Klaus. Död hus. En är Klaus med också. Kan köpa upp hus. En hus. Åh! Inget på någon. En hus som mid. Hus som mid. Ja, båda sökt nu. En kort. Undrar att han håller den här, tror du? Ja, kanske om Röss skjuter lite så kanske jag kollar bort. Båda sajter. Sajter kort. Nej! Rätt in i hörna! Fy fan. Echo. Nade push eller? Kan jag. De wide är mid. Ja, ja, vi kör. Kör mid och B då. Ja, det är där djupt från B så... Två där. En till. Second. En banan. Second bakom er, kommer nu. Banan, close. Sista banan. Ingen damage. Nice! Vad gör då? Easy runda. Jag är inte arg på att han laddar om. Bet yours parents, let me. Jag kommer inte gå ut på någon nu. Your mom, fat whale. Boosta mig här eller någonting. Nej, men, alltså, boost. Det är en jävla ny post. Closer. Tänkade han. Vi har bomben djup. Bomben. Pushar hus. En är på A-site. Men vad gör du? Akta CT snart också, jag måste ladda om. En har ett HP. Nej men grabbar. Han är ett HP. Det gör jag med. Ett HP dog. Stressed. Men fastna i alla fucking CP-kanter i det här jävla jättedåliga spelet. Ta en till rush då. Nej, rush. Du råd att köpa någonting om får inte fulla. Får nog ta dubbeläcka. Ja. Arvid kan kanske köpa en Hero Famas eller något. Eller en P9. Kanske då kör du B solo så kör vi... Ja. Uttrycka eller vad gör vi? Jag går och lämnar en till smoke level. Jaha. Nice. Kör Raz! Go Raz! Jag är helt jävla ensam för fan. Ja,
Ja, jag vet inte fan vad han gjorde. Du då? Lös, lös, lös. En lit längst ner. Jävlar, de lägger skit på något. Säger varandra där så är det en hero igen. Nu är jag färd. Och då ligger vapen där framme om de inte tar bort. Okej. Jag har konstigt det hela skrivet junkie. What the fuck? Ja, vi kör nades nu då. Rätt ner i lådan. Car washer! Jag ser att jag är en immigrant car washer som är plus 30. Ska lycka va? Jag är så jävla CP weet. Och den där naden du! Stopp. Nej! Fan vad de nejda! Hur fan får jag bara 44 och 23 tyckte jag blinkade. Nu kör vi! Ja men stäng. Tjena! Ja men vi vinner nog den här ska vi se. Han blev lite Lucho Laiba på sistone. Kör tight nu då, bara tight. Roger that. Ja nu är det fan dags att vinna den här skiten, jag orkar inte med det mer. Jävlar, you shot my big black cock. Sorry, I meant a rooster. En hus, en hus. En uppe, ja. Pushar du på hus, eller? Ja, mycket möjligt. Vill du hoppa upp? Och på flashen? En borde vara låg. Hus. Den är vågar. Också jätte. Jag håller medans, om du vill. En white. Flashen är. Okej! Okay. Alltså så jävla tur. Det blir en A, alltså de har lagt skaftgrejer. Dåliga smoke så skit. En hus. Jag ökta lång. Jag har hus. Jag är med dig, de kommer kort nu. Hus, bra. Ja. En till. Plant. Jag på standard. Säg vad man... Lägg den där naden i mitt ansikte. Ja, grabbar, det händer inte. Så du min sprayare? Kör en save då. Där kan vi ha vikten av stället. Jag fattar inte om han dog. Nej, men man blir odödlig om man hoppar i det här spelet. Här är körer och grejer. Kör! Det är ingen som är av en nästa. Nej, jag har inte rådde någonting typ. Kör ännu tajtare på nu. Inga jidder grejer nu. Ja men det var alltså vi flashade in i och så bara kritvit och bara pre-fri. Han var helt vit och sprayade fick han hos. Det är svårt OP att stå i pit när de kommer ut där om de nu ska gå den vägen. Jag kan droppa en MP9 med det så börjat. Jag lägger en nade banan bara backar. Borde nästan boosta igen kanske. Ska vi köra två hus? Nej, men det får ju... Kan vi göra. Småkort. Trycker fram här nu. Nade, lång. Han är nu fram, han kan ha hört det där. Det är helt vit. Bra. En hoppade också. Jag har upp CPL. Jag är helt CP-vit alltså. Ja, jag tror det. Någon hoppar någonstans alltså. Jag behöver hjälp med nu, smoke eller någonting. Kan du lägga det så att det blir lite smoke i mitten? De är inne B. Ja. Softa dig sido. Bom.
Nej, jag till ass. Sorry. 3 mot 2. 3 mot 2 jobbar. Ja, någon borde ha fått mitt kit vi hade ligger i CT. Ni har flashes och skit. Eller 3. Det. 3 där. Nice. Smokar. Banan. Bra. Nice. Jag har ingen kit. Jag har kit. Jag har ingen kit. Skriv easy. Håll den då. Ghost therapist. Talking about friends mom. Animal. Get help. Shit, vad är det? Yes, go see the rapist. So just go outside.